också nöjd över den här. Det är snö, det är snö. Äntligen till det vinkel. Det såg också lovande ut tyckte jag för mig, men... Det var en liten stund. Pappa, jag tycker det är väldigt mysigt. Visst är det mysigt? Jag håller med. Vi behöver stäm. Vad vill du ha? Åh, oh, så snygg. En god jul, gott nytt år. Vill du fortsätta en stund till istället? Ja, självklart. Er nou over om koningin te worden? Meisjes dromen altijd over een prinsesje zijn. Nooit over de koningin van een land te worden. Een prinses is mooi genoeg. Je woont in een kasteel en draagt mooie zijden japonnen. Je vader is de koning. Jij zijn liefste dochter. En op een dag komt er een prins, al dan niet op een paard. En die maak je je leven lang.